Ditt första album först nu kom ju 97. Och nu så kommer ditt andra album, Vad jag vill och lite till. Alla som tyckte att det här första albumet var bra, vilket det var väldigt många, hoppades ju på att du skulle släppa en singel sådär jättesnabbt som många andra gör. Men det dröjde ändå 2 år. Vad berodde det på? Men jag kan inte släppa någonting förrän jag känner att jag blir färdig och jag känner att det är någonting som kommer från hjärtat. Jag kan inte släppa en singel bara för att släppa en singel. Och sen har jag ju varit på turné i nästan ett halvår och spelat. Vad är den största skillnaden på de här 2 albumen? Jag tror framförallt att det är samarbetet mellan mig och Johan Ike och Ulf Lindström som har blivit mycket starkare. Och vi vet alla 3 mycket mer vad vi vill och vad vi har varandra. Så att jag är jättenöjd. Det är verkligen kul. Vad jag tänkte på, första gången som vi såg dig här så tyckte vi att Kajsa är lite den här snälla och väldigt söta flickan. Det var första bilden. Här idag menar du? Nej, inte här idag. Men du släppte ditt första album först nu. Mm. Men det här andra albumet visar ju på något sätt lite en annan sida av dig. Det är lite mer tuffare texter, lite mer nära inpå känns som. Är det som lite meningen? Att visa en annan person. Jag har inte beräknat att visa någon speciell sida hos mig själv. Utan jag har skrivit det som finns i mitt hjärta och det som finns i mitt liv. Och sen är det mycket möjligt att jag kanske fegade lite mer förut. Det vet jag inte. I en av låtarna, Alla behöver någon, så sjunger du lite om olika män, olika sexuella relationer eller bara andra relationer. Var har du fått idén av? Är det en sann historia? Vad tror du? Ja, men vem vet? Du måste ju fråga. Ja, helt enkelt från mitt liv bara. Så det är en sann historia? Det är en sann historia. Ja, men sen när man skriver en låt så kanske man lägger till och drar ifrån och överdriver lite för att det ska bli kul att lyssna på, för att det ska hända lite. Men det är en sån historia. Kronologin är lite omkastad och så de som behöver vara tillfrågade är tillfrågade. Så. Jag ser fram emot att se dig framför din nya singel här om en liten stund. Men